'cause it rocks! Jag tänkte ägna mina 15 minuter i rampljuset åt att prata om The Internet of Things. Om hur M2M commerce, alltså e-handel mellan uppkopplade prylar, just nu skapar både utmaningar och möjligheter i många branscher. Vad menas egentligen med The Internet of Things? Det har ju berörts under dagen. Lite förenklat kan man säga att det handlar om uppkopplade prylar som genererar och utbyter data med varandra på internet utan människors påverkan. Ericsson gjorde ju för några år sedan det här uttalandet lite vågat. Att 2020 så kommer vi ha 50 miljarder uppkopplade enheter på nätet. Och det vägdes mycket mot Intels framtidsvision, som ju då var 15 miljarder uppkopplade enheter år 2015. Och det här med uppkopplade prylar är ju egentligen bara början på någonting mycket större. Det som brukar kallas The Internet of Everything. Och det ska då omfatta inte bara uppkopplade prylar utan även människor och processer och artificiell intelligens och vad man nu kan komma på mer att väga in i begreppet Internet of Everything. Redan 2008 passerade antalet uppkopplade enheter på internet antalet människor på jorden. Och det fortsätter naturligtvis att öka lavinartat då. Jag och många med mig tror att Ericssons prognos på 50 miljarder enheter är lite i underkant. Att vi kommer att passera den innan 2020. Och de själva verkar också vara inne på det spåret. För numera så pratar de bara om more than 50 billion devices. Så att det här växer så det knakar. Med en sån ofantlig omfattning som vi pratar om med Internet of Things, så kan man inte se det här som ett tillval för folk med en digital livsstil eller en ny cool avdelning på internet. Oliver Gertz på Mediacom myntade för ett par år sedan devisen Digital is the new electricity. Många frågar sig trots allt hur nödvändigt det egentligen är med detta. Behöver jag en push-notifikation från min tvättmaskin när tvätten är klar? Kan man titta på den generationen som redan var vuxen när elektriciteten revolutionerade samhället. Och då fanns det faktiskt många skeptiker och många som faktiskt klarade sig utan el och tyckte att det var en livsstil som funkade. Idag kan vi ju inte tänka oss ett liv eller ett samhälle utan elektricitet. Och många kan inte ens tänka sig ett liv utan internet. Samtidigt så imponeras vi inte längre av varken elektricitet, givetvis, men inte heller så mycket av webb. Det är inte så att man går upp på morgonen och öppnar Google och så tänker man shit, jag kan söka på vad som helst. Så är det ju inte, va? Utan connectivity och Internet of Things är nästa stora samhällsomvälvande trend som snabbt kommer att bli blasé. Det kommer gå från ascoolt till vardagligt och ganska tråkigt väldigt snabbt. Oliver sammanfattade det hela rätt bra. By 2015, the internet will cease to be distinct. It will be woven into the fabric of consumers' lives like electricity and water from a tap. Innan jag går in på lite mer konkreta exempel och möjligheter med M2M commerce så vill jag nosa lite på ytterligare en trend som kommer från Internet of Things och som har många kopplingar till M2M. Commerce. Och det är uppkopplade förbrukningsartiklar. Förpackningar är en sån sak som vi vet kommer och som redan är ganska stort i Asien. Exempelvis då NFC-uppkopplade dagligvaruförpackningar. Men bortom de ganska självklara och begränsade släng bort produkterna så finns det en hel värld av hårdvara som håller på att bli så billig att man lika väl kan ge bort den som en marknadsföringspryl eller i ett medical syfte exempelvis. Ett aktuellt exempel. Forbes aprilutgåva i USA. På omslaget kan man läsa Free Wi-Fi Inside.
Mycket riktigt. Inbäddat i själva tidningen finns ett 3G-modem med 2 veckors gratis surf och wifi. Samt ett erbjudande då naturligtvis som att prova Microsoft Office 365 i det fria. Ganska tokigt. Ett annat roligt exempel är Pillcam. Det är företaget Given Imaging som tillverkar detta. Och det är helt enkelt ett genomskinligt piller utrustat med en liten kamera, en ljusled, Bluetooth och en energikälla inuti då. Och personer med magproblem kan svälja en Pillcam lika enkelt som en Alvedon och sen koppla upp sig mot den och se insidan av sina tarmar i realtid. Ja, det är lite fräckt. Eftersom processen kan ta 24-72 timmar så skickas en bildström via 3G-modem som man har. Inte jag, det här är för mikrofonen. Till läkaren som direkt då kan göra en analys. Under tiden så lever patienten sitt vanliga liv och Pillcam kommer ut den förväntade vägen. Och är varken miljöfarligt eller dyrare än att man kan låta den försvinna ut i avloppet. Det här är bara 2 exempel på uppkopplade enheter med extremt kort livslängd. Så många av de här 50 miljarder enheterna är ju bara tillfälliga uppkopplingar som kommer och går. Det finns redan många andra exempel som dyker upp. Man kan ju verkligen ifrågasätta det här ur ett hållbarhetsperspektiv. Det gör inte jag nu, det kan vi göra på världens grönaste möte eller någonting sånt där. Skämt åsido, jag har lite konkreta exempel på M2M-commerce som finns just nu. Och vi tänker oftast inte på att det är maskin till maskin e-handel när vi råkar ut för det. För att det är liksom är någonting annat vi förväntar oss. Ett av de absolut mest framgångsrika exemplen tycker jag att våra myndigheter har lyckats med. Och det är ju de helautomatiska biltullarna som i sin connectivity-enkelhet, optisk objektigenkänning då, ändå får våra bilar att betala för access till staden helt utan våran inblandning, förutom att vi kör naturligtvis, men vi behöver liksom inte vi behöver inte göra ett aktivt köp. Och den här affärsmodellen kan ju kännas svår att plocka upp och använda till någonting annat, men faktum är att det börjar dyka upp parkeringsplatser och parkeringshus med exakt samma teknik. Där man helt enkelt registrerar vilken bil som kör in och när den kör ut. Och så tar man betalt för tiden man var på parkeringsplatsen. En annan mycket spännande utveckling är naturligtvis att fler bilar får en egen uppkoppling. Och det leder ju till affärsmöjligheter inom M2M-commerce. Ett sånt intressant exempel är företaget Airmax Groups bilförsäkring. Pay How You Drive heter den. Den följer din uppkopplade bil hela tiden medan du kör. Justerar din självrisk och din premie baserat på hur du kör, var du kör och vart du parkerar. Och dessutom betalar man ju då exakt för vad man kör och inte vad man förväntas köra. Kör man för fort så blir det dyrt. En annan megatrend som man kanske inte tänker på som e-handel direkt, men som faktiskt är det i väldigt stor grad, det är utrullningen av Smart Grid. Smart Grid är i princip ett metadatanätverk relaterat till våra elnät. Och 2 huvudsakliga funktioner i Smart Grid gör det intressant ur ett M2M-commerce-perspektiv. 1. Energitillgång och aktuella elpriser broadcastas över Smart Grid. Och 2. Enskilda elkonsumtionspunkter kan identifieras. Det första innebär att maskiner utrustade med Smart Grid-uppkoppling själva kan köpa el och förhandla elpriser och så småningom även sälja el när den är som billigast i förhållande till effekt kan man köpa den. En frys utrustad med Smart Grid kan till exempel bestämma sig för att sänka sin temperatur med 5 grader en förmiddag när elpriset plötsligt blev löjligt lågt. Och den extra kylan kommer då väl till pass när priset senare går upp under kvällen eller när diskmaskinen behöver gå en längre stund. Det andra, alltså enskilda konsumtionspunkter som kan identifieras
är något som vi redan ser en del av här i Sverige. Exempelvis uppkopplade elmätare som trådlöst rapporterar husens förbrukning. Och den här enkla funktionaliteten finns det mycket spännande potential i för M2M Commerce. Ett bra exempel har vi på HiQ tagit fram tillsammans med Victoria Institutet, Ericsson, Volvo Cars och Göteborg Energi. Konceptet kallas för ELVIS, Electric Vehicle Intelligent Infrastructure. Och det är ett nytt användarvänligt sätt att ladda elbilar. ELVIS använder precis samma information i Smart Grid kring när elen är som billigast och när man ska ladda batteriet. Men det som är riktigt coolt och unikt är att man har flyttat elabonnemanget från uttagen till själva bilen. Så när man kopplar in sin bil med ELVIS laddsystem för att ladda den i exempelvis svärmors eluttag, så dels så laddar den när det är billigt och dels så hamnar kostnaden på din egen elräkning. Vilket kanske inte är bra i just det exemplet, men det är coolt hur som helst. Ett företag som har tagit uppkopplade vitvaror ett par steg längre än Smart Grid är LG med sitt Smart Kitchen-koncept. I detta spelar LGs uppkopplade kylskåp huvudrollen. Dels har den egen touchscreen, det är sådär halvcoolt, men det kan också styras med röstkommandon och med smartphone. Och det som gör kylen riktigt intressant är en app som heter Smart Shopping. Appen kan koppla upp sig mot olika matvaruleverantörer och synka inköp med familjens konsumtion. Så när exempelvis mjölken börjar ta slut så beställer kylskåpet själv nästa laddning mjölk, så att det kommer med när maten levereras hem till familjen nästa gång. Så kylskåpet som fyller sig själv med den mat som du gillar bäst är nästan här. På riktigt. Det sista exemplet jag tänkte dra kommer från en affiliate till HP. Det är ett väldigt bra exempel på M2M Commerce. Det är inte så sexigt, men det är väldigt tydligt. QLS är ett företag som erbjuder subscriptions till många av HP:s skrivare. Användning av tonen monitoreras helt enkelt, och lagom tid innan den tar slut så beställer skrivaren själv sin tonerkassett. Så att den kommer med posten i lagom tid till att tonen är slut. Man använder kartongen för att skicka den andra i retur, och man har ett helt ekosystem då. Jag tänkte börja runda av den här lilla presentationen och prata lite mer filosofiskt kring M2M Commerce övergripande affärsmodeller och mekanismer som går att kommersialisera och bygga transaktioner på. Den första kan vi kalla Catch the Drops, Make an Ocean. Det är tveklöst en av de mest spännande modellerna, tycker jag. Och vi känner igen den från många digitala affärsmodeller som annonsintäkter på webbsajter med hög trafik exempelvis. Och när vi ser vad myndigheterna drar in på biltullar så blir åtminstone jag sugen på att starta en egen biltull. Nästa modell kan vi kalla för Object Generated Content. Jag tycker också det är spännande. User Generated Content i ett e-handelsperspektiv vet vi ju alla att det finns massor av framgångssager på, från Amazon och 30 och Blocket och eBay som helt och hållet bygger på det. Vi kommer att se massor av affärsmodeller som helt eller delvis bygger på Object Generated Content. Och Airmax bilförsäkring är ett bra exempel på det. Just-in-time automation är också en busenkel affärsmodell att förstå i det här sammanhanget. Tänk i dammsugarpåse.se, fast i direkt dialog med själva dammsugaren, så att dammsugaren beställer själv en ny påse när den behöver det. Överhuvudtaget abonnemang på förbrukningsartiklar baserat på faktisk förbrukning i kombination med automatisk beställning tror jag kommer att få ett väldigt stort genomslag de kommande 5-10 åren. Vad tror man om den ekonomiska potentialen i The Internet of Things? Här har företaget Cisco valt att sticka ut hakan ganska ordentligt. Man delar Ericssons syn på 50 miljarder uppkopplade enheter 2020. Och man har prognostiserat en marknadspotential på inte mindre än
14,4 trillion dollars fram till dess. Alltså ungefär 100 000 miljarder svenska kronor som vi kan ta en liten kaka av var. Det motsvarar, bara för att få lite perspektiv, drygt 28 gånger Sveriges BNP förra året. Mm. Det var egentligen allt för mig. Jag tror det var ungefär en kvart. So my last bit of sage advice to you is when you get that offer to compromise your integrity for a lot of money, search for your vaginal dryness in the deal. See if you can find something that can make you feel okay about it and fucking sell your soul. The world's most dangerous meeting. It's happening again next year, May 27th. You want to be there? 'Cause it rocks!